Man ska ha husvagn, pappa jag vill ha en italienare, gött att leva. Ja, hitsen från Galenskaparna Aftershave är många och det är du, Claes, som har skrivit dem. Ja. Ja. Men ser du dig själv som musiker egentligen? Nej, inte som musiker. Jag har ju inte det i blodet sådär, så att säga. Vilken är din mest underskattade låt, skulle du säga? Det är den här, det görs alldeles för mycket musik. Den tycker jag otroligt mycket om själv, men nästan inga andra. Men du är högst ansvarig till att det görs för mycket musik. Ja, det kan man säga. När semestrade du husvagn senast då? 1979. Men det är ett bra sätt att semestra, tycker du? Nej. Ni hör, man ska alltså inte ha husvagn. Men jag har i alla fall bett Claes att lista 10 av hans favoritlåtar från hans stora musikproduktion. Vilka han valde, det hör du i programmet som finns ute nu.